والله المستعان على ما تصفون. بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه وسلم. اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته من الدير بارك برده سيستر ديرو الله. هيرودت بس فوتشات ان شاء الله. ان شاء الله. som handlar om goda handlingar Dygden av olika goda handlingar och den är baserad på autentiska hadiser. Och kom ihåg som jag nämnde tidigare, det här är ingen bok Det här är ingen fiqbok, älskade syskon. Okej? Okay? Utan det här är en bok som bara berättar dygderna. När det kommer till regler och ahkam, yani regler från hadiserna och domar och liknande, det där hittar man i böcker Eller i vissa hadisböcker som vissa lärda sen förklarar och drar ut de här domarna. Och Allah belönar er alla er Jag tänkte börja med det här kapitlet som handlar om Det här kapitlet som handlar om att det handlar om att göra fyra rak'aa innan Asr Fyra rak'aa bön. Avsluta bönen, sen två igen, och avsluta. Och kom ihåg en grej. Jag, jag har nämnt det tidigare men det är bra att veta och känna till att när jag säger till exempel, a, du ska, eller när du läser om det, be två raka innan Asser. Det vill säga Asers bön ska ha kommit in. Asser bön ska ha kommit in, a för Asser. Yani du, du ska ha kommit på din mobil eller på om du följer någon viss app, den här notisen att Asser har kommit in. Tiden för Asser ska ha kommit in. Så att ingen tänker kan någon kan ju missförstå om inte man har någon mentor eller någon som förklarar ibland att det inte betyder innan självaste bönen har kommit in. Så den första punkten. I alla fall här an Ali ibn Abi Talib radi anhu från Ali ibn Abi Talib wa Allah baranid mohonom, قال han sa kanan nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli qabl al asr arba'a rak'at yanfasilu baynahunna bit taslim ala al mala'ikati al muqarrabin wa man tabi'ahum min al muslimin wal mu'minin. Ali ibn Abi Talib må Allah vara nöjd med honom, han har rapporterat den här hadisen, som finns i termen, Och hadisen är godtagbar, den är Hassan. Att profeten sa brukade att be fyra rakat innan asr Det här är rekommenderat, det är inget om du, inte, om du inte ber dem eller missar dem att du får synd. Kom ihåg det syskon, alla de här bönerna vi har gått igenom, förra lektionen och idag också. Handlar om rekommenderade böner eller starkt rekommenderade böner. Hänger ni med? Så profeten brukade be de här fyra rakat och när han bad dem så separerade han mellan de två. Två i taget, förstår ni? Med, med Taslim. Det är som man avslutar en bön. Förstår ni? Och sen... Det var det den, den biten jag vill ut från hadisen Just att profeten bad de här fyra rakat innan asr och de tillhör inte, de här fyra, tillhör inte de där tolv, vi nämnde tidigare att den som ber tolv sunna böner eh, dag och natt, eh, får ett, ett hus byggt åt sig i paradiset, det var andra. Då ingick inte de här fyra. Men det här är också någonting som profeten brukade göra. Och Det finns en annan, annan hadith, lyssna på den här. Och han, Ibn Umar. من ابن عمر ما الله رضي الله عنهما ما الله برنيت مدام دبي صحانو كانس فار عمر بن الخطاب عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ات بروفيتن صلى الله عليه وسلم ص رحم الله امرا صلى قبل العصر اربعا ما الله خبر مهتيت ورنوديك اودن صبير في ركعه ان العصر حديث في ابي داوود والترمذي اوكي ده حسن اني كنت اكبر سمو الله بارون، الرسول صلى الله عليه وسلم يدير هادوان، فدن صم بير فيرا ركعات إنان عسر. وعن علي بن ابي طالب، أوكفرون علي بن ابي طالب رضي الله عنهم، ما الله باروني دمو أن النبي صلى الله عليه وسلم، هام برتاط صلى الله عليه وسلم، كان يصلي قبل العصر ركعتين، هام برتاط صلى الله عليه وسلم، بيركدم بيت فركع إنان عسر، أوكسو، فشتوني. صم يا فيرا نونغون، أو ما نونغون. That's okay, det är helt okej okay. och om du inte ber någon alls är det också okej. Okay. Och Den här hadisen är autentisk, den är sahi. Sahi betyder autentisk. Kanske ni har sett någon gång i någon bok så här, på engelska eller på arabiska, det står sahi. Sahi betyder autentisk. Och hadisen finns i Abidawud. Jag ska öppna och se att alla hänger med. Jag försöker lära ut det här väldigt simpelt och enkelt. För mig är det viktiga nu att folk lär sig, okej okay, det här är bra, be profeten bad, det, det är man gör. Och Boken heter The Excellence of Righteous Deeds Based on Authentic Narrations Jag, kommer, jag får ta bilden igen på boken och lägga upp den, inshallah. Den är jättebra. Det handlar om goda handlingar att göra. Fett bra för oss i våra liv. Att vi plockar på oss mycket äger Förstod alla nu? Jag vill gå vidare till nästa kapitel som handlar om Fadl sunna Sunna till Maghrib. Förstår du? Supersimpelt! Det, det är det mitt, mitt mål, har varit alltid när jag, dawah, alltså när jag kallar till islam eller någonting. Ofta inte islampodden, islampodden är lite högre nu men just på sociala medier. Det har varit att ta ut kunskapen från böckerna som vi har, jag har och lärt mig och sånt. Och göra det enkelt för folk. Så att alla hänger med och det blir enkelt och ibland kul för folk att lära sig. Innan du innan själva bönen kom in? Nej! Det var exakt det jag inte menade. Nej, jag, jag, det är exakt det jag förklarade. Bönen måste ha kommit in. Exempel. Asser kommer in halv sex. Exempel, okej? Okay. Kanske inte i din stad men Asser kommer in halv sex, säger vi. Eh, 17 och 25 kan jag inte be den här. Jag måste vänta till halv sex, Asser ska ha kommit in. Men låt oss nu säga att halv sex, Asser kommer in. Och jag, eh, jag, gamar. jag är gamear, jag gör någonting. Jag, kollar på TV eller jag är ute och handlar eller jag är ute och spelar fotboll och jag har inte bett. Halv sex. Matchen är klar, sex är jag hemma. Jag har fortfarande tid att be Asser, eller hur? Ända fram till Magrib Här kan jag också be de här fyra, för jag har fortfarande inte bett Asser bönen. Hängde alla med? Kan ni ge en tumme upp ifall det var klart och tydligt? Tänk om det fanns en sån här, ja, ni... ja, man... det var halvt klart och tydligt, en sån... en sån tumme. Det finns inte. Den här boken är på arabiska och engelska. Tamam, okej. Okay. Det var klart och tydligt att be fyra raka innan Asser och man kan också som Ali ibn Abi Talib, må Allah vara nöjd med honom så att man kan be två. Att alaihi Sa'al-Selam, uh, uh, vad heter det, kan och rakajten, brukade be två raka. Jag sparar alla de här livesen inshallah och lägger dem i IGTV. Vi går vidare då till nästa. ان شاء الله عن عبد الله عن عبد الله ابن مغفل فرون عبد الله ابن مغفل رضي الله عنه ما الله مهنم ثم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال هم برطة بروفيت سينس مهنم صاده قال صلوا قبل المغرب قال في ثلاثة آه. لمن شاء بروفيت صلى الله عليه وسلم عبد الله ابن مغفل برطت صلى الله عليه وسلم بيت فركا ина <applause> المغرب دبلسيا أن ان المغرب افتر أن كوميت دو موست دو كلاريو انت من مغرب بن مستكمت ان قال في الثالثه هنسورها تري جونغر وافتر ان تريج جونغن سو هن... سو تيل لمنشا بي بي بروفيت الله في كلار حديث في البخاري بيت فو... بيت فركينا مغرب بيت فو ركاين المغرب بيت فو ركاين مغرب هان فكلور ده هاتي فولكت فدن سومبيل فردن سومبيل ودارفر يفكلورين ان دن عديسن في سمي اوكشو دن اي بخاري من الفكلارين ان بو اي رياض الصالحين بو شرح رياض الصالحين فكلورين بو دن اندر حديث بو كرياض الصالحين سكلا so كولا دي اوبيوس دن عديسن اه در فكلوراس ات دن هار ات بروفيت سي لمن شا يعني فدن سومبيل دي في سرات Den har styrka av sunna, alltså att verkligen be den här bönen så som den efter. För den efter, två raka efter Maghrib tillhör ju de här 12 styckna. Att om du ligger, alltså ber de här 12 och bland dem är två efter Maghrib så får du ett hus i paradiset. De kallasrawati. De är jättestarka böner som du bör be. Det här är om du vill. Förstår Mellan adhan och iqama. Wuan enasin, radi Allah wuanhu. Och från enas, radi Allah, var nöjd med honom. Qala, laqadiraytu kibar, ashabi rasulullah islam. Jag var i Runa, Sawaria, Maghrib. Anas berättar att jag såg de äldre följeslagarna. Alltså profetens följeslagare, sahaba, må Allah vara nöjd med dem. Jag såg hur de sprang fram till pelarna för att be de här två raka innan Maghrib. Det vill säga efter Adam så bad de två raka och de brukade ställa sig mot olika pelare i moskén. Och hadisen finns i Bukhari.

بعد غروب الشمس قبل المغرب فقيل أكان رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاهما قال قال كان يرانا نسليهما فلم يأمرنا ولم ينهانا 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 يعني أنس بريتر هاري حديثا Att vi brukade äh, under Allahs sändebud sa Salams livstid, Medan profeten levde, så brukade vi be Två innan Maghrib. Innan Maghrib. Och då var det någon som frågade Brukade Allahs sändebud sa sallam göra det? Okej, okay? någon frågade där Brukade Allahs sändebud sa sallam också du be Två Raka innan Maghrib? Och då sa Enes, han såg oss göra det Alltså han berättade att Allah byt, såg oss göra det, och han beordrade inte oss att göra det och inte heller förbjöd han oss från att göra det. Och den finns i Saheim Muslim. Så de, Det här är ett godkännande från profeten att man kunde be Två innan Maghrib, det vill säga efter att Maghrib-bönen kommit in, innan man ber den obligatoriska bönen att be Två sunna. Sunna. Bara klart och tydligt. Så om du går till moskén och du hör dem de gör, eden, gör Stå inte bara där och vänta 10-5 minuter, minuter utan gör ett kan. Det går snabbt också att göra ett foraka. Hänger ni med älskade syskon? Vi måste plocka på oss goda handlingar för att vi lever inte för alltid, hänger ni med? Och När vi har dött, som hadisen nämner, tre saker följer med den döda till graven. tre saker. Eh, din familj. Och din egendom och dina handlingar och två, de två de lämnas kvar. Familj och, egen, familj och egendom lämnas kvar. Och den tredje tas med, goda handlingar. Någon skriver här, jag fattar inte. Vad exakt fattar du inte? Ja Du kan be dem hemma också. Är Du som skrev, jag fattar inte. Vad exakt förstår du inte? Jag fortsätter, så kan du Medan jag nästa kapitel kan du skriva inshallah, eh, det du inte förstod. Ja, efter att bönetiden kommit in. Bönen måste ha kommit in, älskade syskon. Bönen, till exempel, du hör, b innan magrib. magrib. måste ha kommit in. B2 innan Dohor, fyra raka innan Dohor. Bönen måste ha kommit in. innan aser. Bönen, aser måste ha kommit in. Tiden för aser har kommit in. Ja, ja, jag tror inte jag kan förklara eh, enklare än så. Det är typ det enklaste. ان شاء الله سيستا فضل سنة العشاء بعدها وقبلها سنة العشاء دقدن افدن دنسون بس انانو افتر وان ابن عمر رضي الله عنه قال رضي الله عنهما قال ابن عمر مَا الله ورا النِّدْمَةَ هون مو هانس فار عمر ابن الخطاب سو صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين قبل الظهر وركعتين بعدها وركعتين بعد الجمعة وركعتين بعد المغرب وركعتين بعد العشاء. هم بريت يا بود ميد الله صلى الله عليه وسلم تفوركا إن الظهر وتفوركا افت الظهر وتفوركا افت فريدس بانن وتفوركا افت المغرب بانن وتفوركا أفتر العشاء بانن. فيشتوني سو بروفيت صلى الله عليه وسلم بروكا دي بيت فوركا افت العشاء. وعديس في البخاري ومسلم. وكان أن الحديث سموك في سيسال البخاري سي مسلم وأن عبد الله بن مغفل فن عبد الله بن مغفل سمسا قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أت الله سندب صلى الله عليه وسلم ص بين كل أذانين صلاة بين كل أذانين صلاة بين كل أذانين صلاة صلاة قال في الثالثة لمن شاء بروفيت صلى الله عليه وسلم سائرنا حديثا فن عبد الله بن مغفل أت ملا فاريو أذان إقامة så finns det en bön. Du kan be yani salat. Och den här salaton är en två bön. Förstår ni? Och han upprepade tre gånger och i den tredje gången efter den tre gången så sa han li Så sa profeten sa han, det vill säga för den som vill. Och hadisen finns i Bukhari och Muslim. Och Förklaringen på den hadisen, när jag kollade förklaringen i Riyadh Salahin, så var att den här salat innan Ishaa det efter är den till Isha, då kan du be två rakah Men den har inte samma värde. Den är bra, och rekommenderad, men inte samma värde som den efter. Den efter tillhör Arawad. De här tolv speciella sunna bönerna. De tre kapitel vi gått igenom. Det har, är, är någon som, var någon som var otydlig. Det var någon som sa att han inte, personen inte riktigt förstod. Alla sunna böner, om du ber dem hemma är bättre. Att du går hem och ber dem. Vad att du? Sunna är alltid bättre, att du, bättre är att du ber dem hemma. Sheikh, är det inte fyra sunna raka innan du har bönen? Jo, vi har gått igenom det i förra lektionen. Idag skulle jag bara gå igenom de här tre kapitlerna Vilka tider brukar du ha såna här live? Egentligen 01.30. Idag var jag osäker om jag skulle ha en. Jag gjorde ingen reklam så jag körde en nu när jag kunde tidigare. Inga, inga andra frågor, älskade syskon, frågor om det som gick igenom. Du kan be fyra raka innan Asser. Att du trodde någonting innan, det är inte konstigt. Det är inte konstigt ifall någon person idag säger att visste inte eller jag trodde inte, eller jag kunde. inte. För att Det är inte varje dag man sitter och läser hadiser. Vi ska ändå vara ärliga. Förstår ni, älskade syskon? Förstår ni? Vi har folk upptagna, folk jobbar, folk går i skolan. Det är inte varje dag folk sitter med hadisböcker och läser och memorerar och försöker och kolla förklaringar. Det är inte så, vi lever inte i en sån environment ens. Förstår ni? Jag syskon. Och det är viktigt, det är därför alla ska söka kunskap egentligen. Så varje... Yani, vad heter det Så varje person lär sig mer och kan göra goda handlingar. Och mer goda handlingar. Och ju mer du lär dig, du ser att det finns, oj, det finns mycket mer att göra. Hänger ni med?